Men där borta ser man hur mörkt det är. Nu är det på klockan över 5 här på eftermiddagen. På tisdag här då. 18. 17:19 klockan. Tack som att det kan komma. Det verkar vara riktigt ösregn där borta. Kan man väl... Kommer någon åska där borta också, men jag vet aldrig. Det är sådär... Kul om det kommer en blixt där borta. Oj. Sitter det bakom bergsknallen där borta liksom, eller bergskärren. Det här är tur, nu ska vi se dem. Ta lite närmare så här, se då. Det är inte säkert att det... Ja, nu har det här invädret gått vidare. Åt det där hållet. Mot nordöst, åt det hållet.